God morgon, god morgon. Nu så är sista vloggen från Annapurna Circle. Och det blir ingen riktigt vanlig vlogg. Det blir ingen vandringsvlogg, utan det blir en bussvlogg. Så häng med på en bussresa till Pokhara. En 8 timmars bussresa genom Annapurna distriktet här. Nu ser vi framför oss ett ganska god utsikt här. Vi ska vända kameran alldeles strax. Men häng med på sista avsnittet från Annapurna Circle. Nått busstationen i slutet av staden. Så ska man ha den röda bussen, tror jag. This one. Oh, thank you. Hej med. Okej. Hallå? Ja, då har vi köpt en bussbiljett också. Kostar 130 kronor för en 8 timmars bussresa ner till Pokhara. Och det är som sagt den röda bussen. Om man köper den här utan den här. Så, men det är väldigt väldigt god natur här. Väldigt bergigt, men molnigt som det alltid har varit här. Men de säger det, den bästa månaden för att vandra, för att slippa moln, det är oktober. Men det är också väldigt snöigt kallt. Det beror på lite vad man vill ha. Ska se vad som finns mer här på busstationen. Ja. Inte mycket. Ja, men vi ses på bussen. Har du vår selfie-tax igen? Okej, thank you. Ja, indier som vill ta selfies. Ja, det är lite vad som händer på bussstationen här. Då har vi åkt en timme ungefär, lite mer, och det går långsamt, men
Vägarna i Nepal, de är ju... Ja, de skulle behövs förbättras lite kanske, men vi är på ganska bra vägar ändå. Men här är ännu en busstation. Ja, jag vet inte vad jag ska säga, men det är väldigt bergigt och gött. Ja. Och här har de en väldigt bra skylt. En väldigt bra skylt. Som alla borde ta efter. Det borde ni alla lyssna på. Ja, eller vad tycker ni? Jag tycker det var en väldigt bra skylt. Men vi fortsätter väl vår bussresa genom Nepal mot Pokhara, förhoppningsvis. Man vet aldrig vart man hamnar, men det är där jag har köpt biljetter till. Och men vi fortsätter som sagt. Oh, thank you. Ja, nu har vi precis stannat till lunch och jag har käkat någon nudelchaufräs för ungefär 10 kronor och en cola då, kostar också 10 kronor. Så är man lite mätt och lite kolanöjd. Men ja, vi har väl 3 timmar kvar enligt Google Map. Nu är klockan, vi behöver åka 9, nu är klockan vid 12:30 eller något, 1 kanske. Men vilket väder. Det är ju väldigt varmt. Det börjar bli varmare och varmare ju längre ner man kommer. Mm. Men vi fortsätter vår bussresa. Det är inte lätt att filma i bussen, ska du veta. Det hoppar. Men ja, här är bussen. Skönheten. Skönheten. Ja. Hej då buss! Då är bussen avklarad. Nu ska vi ta oss vandra hemmet igen då.
ska se hur vi ska gå. Ja, jag vet inte riktigt. Vi fortsätter att kolla. Men vi är tillbaka till Pokhara. Pokhara! Jag vill gå ditåt. Vi får se. Vi får se. Gott folk. Ja. Ja, igår så blev jag ju klar med den här Annapurna Circle. Som ni har sett i hela videon. Och jag firade med en öl. Eller två öl. Och en pizza också. Jag tänkte för filmen ett avslut. Men det regnade så in i vasken igår. Så det fick bli en liten morgon. Ett morgonavslut på videon. Och på hela cirkeln. Jag kommer i nästa video blir det ju en sammanfattning och vad det har kostat de här vandra. Jag ska se hur många dagar jag vandrar. Jag tror jag vandrar i 12 dagar. Eller något liknande. Men det blir nästa video. Men det här segmentet är egentligen bara tack för att ni har tittat på den här videon och om ni har tagit igenom de här, ja, hur många videos det nu blir. För jag tackar väldigt mycket för det också. Och det har varit ett äventyr. Verkligen något som jag aldrig har gjort förut. Jag har aldrig vandrat så här i lång sträck. Så långt. Jag har nog vandrat så långt, men inte så länge. Men jag har ju varit scout i min ungdom, så jag har ju varit på läger i typ en eller två veckor, men då, man har ju inte vandrat på det sättet liksom. Man har levt campingliv, om man säger så, i tält och grejer, men det var bra. Men det får ni veta mer i nästa video, vad jag verkligen tycker om den här vandringen, om det är värt det. Om man ska använda guide eller inte. Och när man ska gå det här. Vilken säsong är bäst. Så ja, vi ses. Vi ses egentligen nästa gång. Ha det bra. Till dess. Ciao. Nu ska jag sova lite mer. Godnatt.